Hallå, Arlen Pellanqvist här från The Hives. Och jag blev ombedd att ge mina tre bästa tips för hur man blir världens bästa liveband. Nummer ett, var The Hives. Det är svårt för andra att applicera på sina liv för att det är bara vi som är det. Men okej, då gör vi så här. Bästa tips för att vara världens näst bästa liveband. Nummer ett är att öva så mycket man kan. Hela tiden. Och spela så mycket man kan oavsett om folk vill se en eller inte. Man får inte vara beroende av att folk ska tycka om en. För folk kommer inte tycka om det särskilt ofta på ganska lång tid. Nummer två. Man måste svettas mycket. Vad du än spelar för musik. Om man sjunger en lugn ballad och svettas mycket. Då känns det som att man menar allvar. Så att, jag vet inte riktigt om man får igång svettning. Om det liksom är, man kanske får motionera mycket eller basta mycket. Eller något sånt där, så att man blir en person som svettas mycket. Jag har tidigare haft problem med det, att jag svettas för lite. Och då håller jag nästan på att tuppa av överhettning istället. Men ja, det kan väl få nummer två. Nummer tre. Ja. Man känner om det är bra. Om man känner att jag kan spela, jag kan göra den här konserten. Eller jag kan göra en konsert för hur många eller hur få som helst. Och jag kommer tycka att det är bra. Och jag kommer veta att det här är precis så jag vill att det ska vara. Om man har kommit dit så är nog resten, sköter sig nog resten sig självt. Tack för mig, hej!